Hej och välkomna till kanal Air Teknik. Och här sitter jag med min Huawei Mate 7 och filmar på skärmen. Varför jag gör det för? När jag egentligen vill prata om Lenovo K3 Note är för att just nu så surfar jag på den telefonen som hotspot. Jag stoppar in simkortet i den och använder den som hotspot för att kunna surfa med min Huawei Mate 7, så att säga. Och det är väl ingen konstigt egentligen. För det kan man ju göra med de flesta moderna telefoner, att använda dem som hotspot. Grejen är att Lenovan i sig själv inte går att surfa med. Det är någonting som är problem med den och som gör att många, alltså de flesta appar inte funkar att använda dem på nätverket. Det går att göra små saker, kanske en speedtest, det går att ringa, det går att smsa och sånt här. Men just apparna funkar inte. Men som vi ser här så funkar det alldeles utmärkt att surfa med den som har modem, så att säga. Och det här är ganska absurt. Vi ska bara kolla här att det funkar ordentligt som jag säger. Tjena och hej och välkomna till titeln på. Ja, precis. Och Telia, som jag har operatören Telia, vet inte vad felet är. De stödjer ju inte telefoner som inte är köpta i Sverige. Så de vill egentligen inte hjälpa mig med några inställningar eller någonting. Så jag ska forska vidare här och kolla vad som är grejen. Men internet funkar. Det kan inte vara fel där. Det är någonting annat som är jux. Och börjar misstänka att det ligger hos Lenovo själv. Och jag ska kolla med de jag köpt telefonen av, om de känner till det här. På återhörande.